Ulf och jag har pratat lite. Vi undrar om du skulle vilja följa med oss till Sandhamn i sommar. Ulf har faktiskt redan ordnat ett sommarjobb till dig där ute. Varje morgon klockan 10 prick så är det uppställning här. Då kontrollerar klädseln, hygien, allmän tillstånd. Men vi ska ha kul också. Ja, vi ska ha lite disco här ute. Så tar du bara påsen och lägger den i bakluckan och så tar du ett kuvert i handskfacket. Kan du göra det hyggligt? Jag måste ringa ett samtal här bara. Hej. Vad är det jag jobbar med? Vad gör jag? Jag behöver någon jag kan lita på. Det är ingen fara alltså. Det här är väl snäpptakis. Så åker vi dit som att gå mot röda gubbe. Jag har inte ljugit för dig, jag har bara inte sagt om det är, det är väl ingen stor grej.